Åke håller på att bevisa det nu. Han behöver nog hjälp för det. Det är inte billigt att hålla dem i luften. Det är samma känsla varje gång, så härligt att se en sån här gammal maskin. Still going strong. Fortfarande hänger med och flyger. Don't call me to see what the contact is. Don't call me.